Tjena tillsammans, det är jag som är Falk och nej men allt talat, tjena. Han tar vi, jajamän, och vi dödar. Det ser ut som att han var svensk. Men det var jag som kom upp där i hörnet. Men jag är faktiskt lite ovan med MV2. Du vet, alla kanske som sagt kanske inte... Eller som jag säger, jag är inte direkt den bästa på MV2, men... Jag är med för Black Ops och sånt. Men jag började gilla MV2 mer och mer och mer. Det är verkligen mitt favoritspel. Så jag började spela för på kodveckan då. Det var då jag började... Det allt... Jag gillar innan också, men inte lika mycket. Men nu när jag spelat det, och nu har jag blivit mycket bättre faktiskt. Och ja, vi tänkte langa in sniper. Och det går riktigt bra, måste jag säga. Random throwing knife. Jag ska inte hemma PewDiePie nu. Men fan vad jag är taggad nu. Jag köpte en ny webcam för det första. Och det är riktigt nice med ny webcam. Shit, jag måste skriva näsan också. Men jag har fått en ny webcam. Riktigt nice webcam, 1080p. Min förra var ju helt... Det var helt vitt när jag spelade in. Mina fall. Ni kanske tycker såhär, vad i helvete, har du redan där kammat på Barrett? Nej, men jag har faktiskt blivit hackad som sagt i PC. Det är så jättemycket hacklovers, eller... I alla fall på kvällarna. Då är det extremt med hacks. Så jag kom in i lobby, där den. Ja, och... sånt i livet, liksom. Fan, med knife då. Jävlar vad matar in mina skott. Oh shit, jag fastnar i... All right. Men i alla fall, här i veckan då, så kommer jag lägga ut en till Dead Space-video. På torsdag, tror jag. Frågan är bara vart han är. Där igen. Alltså nu börjar mitt aim försvinna lite här. Det börjar gå ner mot... Okej, jag svängde precis bredvid sönder. Fan, Falken, fan vad du suger. Tack. Tack, säger man då. Ja, där kommer in haters, eller vad fan... Det var för någon. Frågan är bara vart han är. Ah, så kom han bakom mig. Tog han det bra. Vi ska döda han. Nio. Yes. För att han sa att jag är sämst. Och då ska man döda de som tycker att man är sämst. Kom igen, jag spelar med sniper. Han spelar nog säkert typ RPG. Han ligger ju sist, så då är jag sämst. Och det var inte han sämst. Det är bra. Det är bra för förklaring för honom, men... Jag tycker jag är lite bättre nog i gamet om... Jag kör med sniper och han kör med... Jag vet inte fan vad han kör med. Skit i det. Men jag måste säga att jag är riktigt nu med min webcam. Det är många YouTubers som har den här webcamen, så jag tänkte att den är riktigt bra, så jag köper den också. Ja, vi kommer in. Om inte den kan gå in i väggen, nej. Nu står det lika plötsligt, det är inte bra. Oh, mamma mia! Ja, MV2 som sagt. Det är lite här med MV2 att... Alltså, så alltid, nu, alltid när jag hittar den, så kommer det alltid en till. Det är någon här uppe. Lol, vad jag sprayar. That's logo. Log. Alltså, va? Hur fan? Det såg ut som att jag hade aimet, men det kanske inte jag hade. Med två. Jajamän!
Nu tog hade jag ett skott av. Vi får inte bli fast här nu. Trodde han var där igen. Det börjar bli spännande. Ja. Det var meningen att jag inte skulle köra så mycket sniper, men det är lite svårt när de liksom ligger på hörn och kanter och så. Så jag ser att det är nog rätt bra av mig att leverera. För jag kom precis här från skolan. Alltså, oh my god, that camp. Det är inte bra. Men jag börjar känna att i typ vissa i några games så ser de typ så här, kör falken. Eller det har inte hänt många gånger. Men det har hänt faktiskt, nu sa ju någon att jag sög. Men han kände ju igen mig. Så... Jag hör honom. Fan vad jobb han skulle vara. Jävlar. Det var han som jag tror försökte döda mig här. Så fick jag. Åh, noobtub. Shit. Alltså man har ju verkligen ingen chans på noobtub. Alltså det går verkligen inte att överleva det. Jag har aldrig gjort det. Eller om man har farmstånd eller något. Visst om någon prickar långt ifrån, men... Ja, men där förstod jag att han försökte gå på mig. För jag hade ju faktiskt... Var närmast en kille till, så han kunde ju lika gärna få... Double. Men... Herregud. Jag tycker att det går riktigt, alltså det går bra, men vi kan ju faktiskt prestera mycket bättre än just det här. Men, ibland får det gå dåligt, inte mer med det. Nej, vad synd att vi inte får dem. Nej. Ah, ja. Men alltså jag tror vi faktiskt förlorar och två som två liksom. Så ja, vi hoppas verkligen att ni gillar videon. Och tumme ner till videon om ni tyckte det. Ja, så får ni ha det gött. Så ses vi. Hej.